moments of self-deception, I swore to quit drinking. Okej, det var ju dum sak att säga. Du ska sluta dricka. Tjena, där är SweDuck. Välkommen tillbaka till Alan Wake Playthrough. Inga intressanta böcker, nej. Skit. Vad fan är det som dunk? Ja, jag förstår att det är hjärtat givetvis. Men the sunglasses made the world look bearable. Now I could keep my eyes open without feeling like a vampire in the sun. Snacka om bakfylla. Helvete. Pumpa upp volymen här ifall det börjar hända saker. Bara jag inte har pumpat upp det för mycket nu, det återstår ju att se. I wasn't sure I'd make it out there without some painkillers. Jaha, nej. Painkillers, vad fan. Nu är vi på helt fel spel och gräver. Sådär ja. The pills worked fast. Bra. The prospect of being awake started to seem bearable again. Alan Wake. Wake. Bake. Det var ju nästan roligt. Ta en dusch. Piggnar du till. Ta en flottig hamburgare. Gör den själv. Vänta, vad fan. Är det här hela hans... eller är det ett hotellrum kanske? Jag kommer inte ihåg. There was a message waiting for me on the machine. Vi ska titta på det. Jag ska bara precis gå in och titta här om det är... kaffe eller något sådant. Ego har sina egna böcker framme på bordet, ser jag. Vi får väl lyssna. Yes. Kan vi inte slippa den här jävlen? Okej. Wow, look, I'm saying this as your friend. She's not doing your career any favors by trying to run your life like that, okay? I'll talk to you later, Al. Watch the show. Nej! Jag bryr mig inte. Jag letar efter kaffe. Kamera. Nej, helvete vad liten datormus. Jävlar. Okej, så att hon jobbar som någon fotografsak. Talking about my latest book. The show was supposed to be waiting for me on our TiVo. 2 koppar, okej, nej. 1 kopp och en öl. Nej, det är ingen läsk, det är öl, självklart är det öl. Vad fan, tror inte de sitter och dricker läsk? Det är ju Amerika, för helvete. I Amerika dricker de inte alkoholfritt. Va? Var... Ja, här där ligger en remote där. En dålig bild, ingen jävla HD-TV precis. Thank you everybody. We have a great show tonight. I've been talking with the best-selling author Alan Wake about his new book, The Sudden Stop. Men det här är riktiga skådisar, va? No, it is a good read. Look, I'm gonna be honest here. Is that wise? No. I'm a busy guy. But this one, I actually read from cover to cover. I mean, I'm a big fan. Wow, thanks. Now, this might you're be welcome. A spoiler for those who haven't read the book yet. Based on the sales figures, the 2 people out there who haven't read the book yet. But this last book is all about the death of the get over it. The hard-boiled New York detective Alex Casey. Now, there's been a lot of outrage about this. Why the hell did you kill Casey? What the hell were you thinking, man? God riddance. Fan tänker du på? No, seriously though, 7 years and 6 books is a long time. He was a gloomy guy to spend all your working hours with, and it was a good run. But it's time to explore new things. My next book will be a departure from the old for me. You selfish bastard, always thinking of yourself. You've certainly given us a lot of entertainment over here. And now that you mention it, Casey was a gloomy guy. Never had much luck with his love life with the ladies. Was that autobiographical in any way? Yeah, no kidding. Casey's lady friends tended to die on him. With Casey, it was all about his pain. No, nothing autobiographical about that. I'm a happily married man. My wife is my muse. Well, congratulations. That's great to hear. So,
how's Ja, the fan, jag vill börja publicity spela nu, been kom igen. treating you? Good. Great. But I gotta say, I'm glad to be back home in New York. Well, you've certainly been on the news a lot lately. Lots of parties and, you got into a fight with some paparazzi. Det är klart vi hatar Well, that guy paparazzi. was really in my face. I lost my temper. I know that wasn't cool. You are famous for that temper. Well, I did also write several books. Well, your latest novel is called Yes! The Sudden Stop, and it's in bookstores now. Go get it. That means the two of you out there who haven't bought it yet. Ladies and gentlemen, that's all we have for you tonight. Undrar om den är med i Thank all our Oprahs guests for book the club. evening. Alan Wake, Sam Lake. Once more, do the face for a Sam. There it is. And our musical guests, Alan Wake, Poets Sam of the Lake. Fall. Um, Thank you, and good night. At least I'd been funny. I told myself I could Huh? live with that. Hey, honey. Did you watch the show? Va? I didn't say anything stupid if that's what you want to know. Okay, Grumpy. You want an aspirin or something? Are you Nej, still jag with me vill about gå drinking now? humpa You humpa. know what? Vad är det? Go back to sleep, Alan. Vad är det? Ah, nice What? view. Now you can't even talk to me? Well, this Butt morning I was shot. angry because you said you'd be home at midnight and you showed up at 7 a.m. and passed out in mid-sentence. Now I'm over it. Are you angry? This goddamn tour. It's gotten out of hand. Oh, honey. It's almost over, right? We can get back to normal. Then you can start writing again. I'm sorry, honey. Alan. Alltså jag undrar om you're not hon thinking ska vara lite straight. skum eller Just så. take a För att shower and hon, go back to bed, huh? hon är lite skum ibland. Yeah, you're right, honey. I'm sorry. Once this is over, Vi börjar let's närma go oss away slutet. together. Det A ska bli vacation. kul att se. Just you and me. Some peace and quiet. Ingen aning vad som händer. Ja, nej. Fortsätt film. Nej. Into the bedroom. Somehow, the clicker was the key to the Jag cabin. visste det var här I vi had to började. return to Cauldron Lake to save Alice. Mm. I'm going back to the lake Hände to inget. finish this. I'm going to write an ending to the story in the manuscript on my own terms, to make it all right. Why can't you just write it here? The last page is still in the typewriter. I need to read it first. Everything needs to be just right. Zane tried to cut some corners, and it didn't end well. Okay, ready when you are. I'm sorry, Sarah, but I need to do this alone. Barry, take her gun. Hota polisen, gör det. Miss Weaver, close the door when I leave. Gråter han. Han bölar. Good luck, Det var roligt. Jag tänkte inte få en See you kortslutning om det kommer ner i de här jävla Jingle Bells-sakerna. Nå, Tutti. Barry! When I got out, it was warm and sunny. I'd flipped the switch of the clicker. Had it Clicker. done this? I didn't stop to question it. I had to take advantage of the sunlight Okej, to så get att to the jag lake. slog på On Zane's solljuset page, genom att I trycka stood på, on eller the han. rim of Ja. Cauldron Lake, about to use the clicker. That's where I was headed. Okej. Så halva den här episoden var typ en film. Nu! In daylight, surrounded by the beauty of the Pacific Northwest Ja, det... landscape, Och kaffe! it was hard not to Get let the doubt creep in coffee. one last time. I could still chalk Öl! everything up to Ännu a bättre. dream, a Get the delusion. beer. I had Get enough the beer. imagination to make up something like this. Having been in the cabin all this time, trapped in Get a the story beer. inside my head, Beer. going mad from Get the grief beer. over Alice's death like Hartman Fuck. had claimed. There would be no way of knowing. Ah, I told myself it didn't really matter. måste kissa My först. course was set. Gå in och kissa. Gå in och kissa. Gå in och kissa. Gå in och kissa. Kissa. Hello! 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 Nej, fan, plocka öl! Vad fan? Jag är väldigt besviken på dig. Oh, I don't have any funny weapons. Joho, det har jag visst det. Nu slipper jag dö direkt i alla fall. Det är bara... Vänta. Vad fan är jag på väg? Där står en bil här.
Idioti. Så. Fan, tänk om jag hade missat den. Fått gå hela jävla vägen. Tuta. Jag vågar inte trycka på något fall. Det är så jävla typ GTA. Varenda jävla gång jag spelar GTA 4 och försöker tuta så hoppar jag ut ur bilen i hög hastighet och dör. Det var någonting här nere. Något mönster eller någonting. Fan står det. Jag behöver någon sån här graffiti-klottrare. De skriver typ likadant. Som tolk. Okej, det står bilar överallt så jag kan... Det hade varit tufft att ta traktorn. Eller vad fan det var. Arbetsmaskiner är inte riktigt min grej, kan jag berätta. Så. Hur jävla länge ska vi köra här? Där inne är garanterat någonting också. Nej! Okej, det är en tunnel. Är det skugga då? Fan, jag rullar ju bara lite. Jaha. Ja, upp. Jag får nog gå ut ur bilen och se om jag kan på något sätt klättra förbi den här skiten. Jag tycker inte om det här. För här är skugga. Var? As it touched me, there was a link between us. Always would be. I could feel its presence again, getting closer. Fan, sluta skrämmas. Var är den? Var... Kan jag köra stjäla en av de här? Jag tycker jag har steg. Utåt, bara spring. Nej. Gör inte så. Nej! Hoppa. Arr. Vilken dialekt ska jag köra på? Min egen. Jag har typ ingen. Jag har en väldigt blandad dialekt. Vad fan är han snäll och står och pekar att här finns en sådan. Men de där jävla kackeduerna brukar ju anfalla mig. Vad fan var det där? In i bilen. Bara in, kör. Kör. Fan, kunde det bli natt? Klicka på den här jävla saken. Klick. Gör det dag igen. Snälla. Please. För det är jag som är SweDuck och jag sitter och spelar och nej, nu kom det ett monster. Jag måste skjuta på monstret med min ficklampa för jag spelar Alan Wake.